jag, Ananasia igen. Jag tänkte vi ska träna ettans multiplikationstabell. Jag frågar och du svarar, okej? Okay? Här kommer det. 1 gånger 0 är 1 gånger 1 är 1 gånger 2 är 1 gånger 3 är 1 gånger 4 är 1 gånger 5 är 1 gånger 6 är 1 gånger 7 är 1 gånger 8 är 1 gånger 9 är och 1 gånger 10 är. Bra! Du kan det här. Träna några gånger till så kommer det sitta för alltid. Tack och hej!